Er jeg noget ting? Jo, kan godt lide det her. Nu bliver det stort igen. Ja, okay, hvad kan det sige her? Vi fick lite bättre och sånt också. Och fick ni sesam? Så fick jag valpskolan och... Hej, det är så hejligt! Det står ganska bra, tycker jag, just det här med bilkontrollen och blomstringen. Ja, valpskolan är det jättebra. Just det här, när de ska möta andra hundar och hur de ska bete sig. Nej, vi tittar på den här stilsulet från Diesel. Jo, först var Sisu jätterädd, men nu bråkar hon som fan här. Men Tanna kommer här. Bara här. De blev lite trötta. Och han har en tis och sjukvård diesel som helst i munnen. Flås som varje dag med en stund. De, de är inte... Men sen diesel måste också våga säga från när de sitter lite för hårt. Åh, han juckar! Hej Jimmy! Hej Jack! Och nu är jag tillbaka. Ska han jucka tillbaka? Det är riktigt kägelbaka.